شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vara med er. أنحاكم سلاح الدين مسحوكم سيم نزم معلت زخون نمعلت دخون قال حيزنا متسينا لنا. Det är er broder Saladin med broder Sam som har kommit med det dagliga ordet för den här dagen. لو من كافولو قال أقلقلتي كمرمرو يدلد بلي. Och dagens ord det är ledare behöver prövas. مسحف قدس قدامايت ميتيوس 3:10. I första Timoteus brevet kapitel 3 vers 10. እዚአቶም ቅድም ይመርመሩ መንቀብ ዘይብሎም እንተኮይኑ ሽዑ ይገልግሉ. Och det står, men även det ska först prövas, sedan kan det bli församlingstjänare om det inte finns något att anföra mot dem. ሐዋርያ ጳውሎስ ንጢሞቴዎስ አገልግልት ከመይ ጌሩ ከመርጽ ከምዘሎ ኣብ ናይ ቀዳማይ ጢሞቴዎስን ካልኣይ ጢሞቴዎስን አሚጡ ደሎ. Aposteln Paulus gav vidare till Timoteus hur en tjänare i församlingen ska vara i första Timoteusbrevet och andra Timoteusbrevet. ንቲቶስ ወን ነጊሩ ኣሎ. Även till Titus förkunnade han. ስለ አገልግልት ተዛረብ ኮሎ ሐዋርያ ጳውሎስ አዝዩ ጸቂጡ ዝተዛረበ ኣብ ህይወቱ. När aposteln Paulus pratar om hur en tjänare ska vara, han var väldigt noga hur de skulle vara. ሪኹም ኣብ ህይወቶም ጸቂጡ ንምንታይ ተዛሪቡ እንድሕሪልኩምኒ ምኽንያቱ አገልግሎት ዝሓተና ነገር ስለ ዘሎ እዩ. Han var väldigt fokuserad angående hur deras liv skulle vara. Det är för att tjänsten kräver saker från en. አገልጋሊ አርአያ ክኸውን ስለ ዝግባ እዩ. Och det är för att en tjänare är en förebild. አርአያ ትኾነሎም ዕቤት ዘይብልካ እንድሕር ኮይኑ ከተገልግል ኣይትኽእልን ኢኻ. Och det är för att kan du inte vara en förebild så blir det svårt att vara en tjänare. ምኽንያቱ ቶም ተገልግሎም ዘለኻ ንዓኻ ከም ዝርኢኻ ይትረስዕ. Och det är för att man får inte glömma dem du kommer tjäna, det är de som kommer kolla på dig. ኣነ ዝገብሮ ደሓና ይትራእዮ ትምህርተይ ጥራሕ ስምዕዎ ክትብል ኣይትኽእልን ኢኻ. Och det är därför man inte kan heller säga gör endast det jag säger men gör inte det jag gör. ምኽንያቱ ንዓኻ ዘይለወጠ ትምህርቲ ንዓን ክልውጦም ኣይክእልን እዩ. Och det är för att det undervisning som inte har förändrat det kommer inte kunna förändra dem heller. ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ናይ ኣገልግሎት ጽፍሒ ንኽንኣቱ መጽሓፍ ቅዱስ እንታይ ኢሉ ንቤተ ክርስቲያን ኣዚዝዋ መርምርዎም ቀዲሙ ኢሉ. Så i varje område där man ska sätta en tjänare, det Guds ord informerar oss i församlingen, det är att pröva dem. መታነት ቤተ ክርስቲያን ከይተጽርፎ För att det inte ska hämta dålig innanför församlingen. መታነት መንግስቲ ከይነጽርፎ För att vi inte ska vara skadade till det rike som vi tjänar. ናይ በሐቅ ነትኸዋሃበና ተዳልዩ ዘሎ ኣገልግሎት ንዕኡ ዝበቅዕ ዕቤት ኣካይዳ ኣለና ድዩ ክንምርመር ኣለና. Och för att vi ska verkligen se om vi kan klara av det uppgift vi har fått, det är därför vi behöver prövas. ስለዚ ብዙሓት ሰባት ስለ ኣገልግሎት ደይርድኦም ብዙሕ ነገር ኣሎ. Så det finns många som inte har fått rätt bild av tjänsten. ኣገልግሎት ከምዚ ንቤተ ክርስቲያን ኣቲና ንወጽቆም ጥራሕ ጌርና ከይንወስዶ. Vi får inte tro att det är samma sak som att gå in och ut från församlingen att vara tjänare. ከም ድላይካ ኣቲኻ ትወጽኦ ጎደና ኣይኮነን ኣገልግሎት. Det är inte en tjänst där du kan gå ut och in hur du vill. እንተ ደኣ ስርዓት ደይብልና እንተ ደኣ ኮይኑ እንተ ደኣ ካራክተርና ደይጽቡቕ እንድሕር ኮይኑ ካብቲ ዝተዋሃበና ኣገልግሎት ቤተ ክርስቲያን ከተወርደና ትኽእል. Och det är för att har vi inte ordning, har vi inte karaktär för det, så får vi inte glömma att församlingen kan ta ut oss från det tjänsten. That's why ብዙሓት እዚ ነገር ከይተረድኦም ኣብ ኣገልግሎት ስለ ዝኣቱ ቤተ ክርስቲያን ምስ ገሰጾቶም ምስ ወረደቶም ጠጦም ሰበለቶም አንጻርታ ቤተ ክርስቲያን የምስትሱ. Och det är brist av den här kunskapen som många när de har fått en position där de får börja tjäna och när det inte går som de ska, så när församlingen tar ner dem så har det blivit att de går emot församlingen. ኣብ ኣገልግሎት ምውራድ ኣሎ እዩ. I tjänsten finns det att man kan gå ner. ጠጦም ምባል ኣሎ እዩ. Det finns att man kan ta stopp. ካብቲ ዝኣተኻዮ ምስዋግ ኣሎ እዩ. Och det finns också att man kan bli utskickad från det man har fått gå in i. ምኽንያቱ ክሳዕ ነቲ ዝተጸዋዕካሉ ዝበቅዕ ኣካይዳ ዘይከድካ ቤተ ክርስቲያን ስጉምቲ ክትወስድ ፍቀዳይ. Och det är för att följer du inte din ordning och det som tjänsten kräver av dig, så har församlingen rätten att kunna ta ut dig därifrån. ካልኦ ሁሉ ነገር ተሪፉ ከተገልግል ስለ ናይ ኣገልግሎት ክብሪ መጀመርታ ክርድአና ኣለዎ. Så innan ens från första början, innan man går i tjänsten, det viktigaste är att förstå värdet av tjänsten. ብንጹህ ልብን ብፈቃደኛ አእምሮን ምግልጋል ክንመሃር ኣለና. Vi måste lära oss att kunna tjäna villigt från hjärtat och med förståelse av vad vi gör. ስለዚህ ኢየሱስ አይቲ ብዙሓት የማይበለን አይቲ ውሕዳት የሚሉ. Det är därför Guds ord säger arbetarna är få. ንምንታይ ውሕዳት የሚሉ? ምክንያቱ ኩሉ ክርስቲያን ብግቡእ የገልግል ማለት አይኮነን. Varför sa han att de är få? Det är för att många kristna tjänar inte exakt som de ska tjäna. ሓላፍነት ወሲድካ ኣብ ኣካል ናይ ክርስቶስ ጽቡቕ ጉያ ንኽትጎይ ዕቤት ይሓትት. För att du ska kunna ta ansvar i Kristi kropp och springa det loppen, det kräver att du är tjänare. ስለዚህ ዝኾነ ዓይነት ይኹን ኣገልግሎት ኣብ ቤተ ክርስቲያን ዕድል እንተ ደኣ ረኺብኩም Så om ni får en möjlighet att tjäna på något sätt i en församling, ኣብ ኣሸር ክኸውን ይኽእል, det kan vara i serviceteam,
أبزتفعلالي مزمور كون الميديا كون أبزتفعلالي صفي Det kan vara lovsång, det kan vara i mediateam, vad än det är. زخون عينت أقولقلوت كتقولقلو بيت كريستيان تغفيتات لكم مجمرتا كم عبت عدل توصلونت نجار. Så i vad än som församlingen öppnar möjlighet för dig att tjäna, se det som en stor glädje, att det är en stor grej. بقى كم كبرت وصلوا. Ta det som att det är en stor gåva. بقى إذن عيت عدلتي خجلقلونا أملاخ يقولوا. Se det så att det här är en stor möjlighet för dig att tjäna Gud. كأتسلكم نتستوهبكم أقولقلوت بقبو حزوه. Och sen i fortsättning, håll det du har fått förvalta i renhet och fortsätt förvalta det. كأتسلكم نتستوهبكم أقولقلوت بملو حيلكم بكل انتناكم ترخبلو. Och efter det nästa steg är att ge allt det du har till att kunna tjäna på det bästa sättet. سلتستوهبكم أقولقلوت تكادلو. Och kämpa för det tjänsten som du har fått. زيابير شو خابيكم. Och då kommer Gud göra så att ni växer. أقولقلوت كبرتيو. Att tjäna är en stor heder. أقولقلوت تعدلتيو. Att få tjäna är en stor gåva. ገለገለ ሰባት አገልግሎት ጋ ቤተ ክርስቲያን ተሃበቶን ከም ዓብ ትዕድልቲ ስለ ዘይርእይዎም ድላይም ይምድሕዞም Vissa personer, eftersom de inte förstår det är en stor heder att kunna få tjäna församlingen, de ser det som hur som helst. ገለገለ ድኽፈቱልካ ኣፍ ደገ እንድሕር ጥንቁቕ ሰብ ደይኮንካ ሜቢ ካልኣይ ግዜ ከይትረኽቦም ከዓ ትኽእል ኢኻ Om man inte inser vilken dörr som öppnas för en när man ska tjäna, så kan det hända att inte en till dörr kan öppnas för en. ስለዚ ኣይትኽሰሮ ቤት ኣምላኽ ጥበኩም ኣገልግሎት ብብዙሕ ኣኽብሮት ሓዝዎ Så gå inte i förlust vad församlingen öppnar för en. Ta det med stor heder och tjäna med allt det du har där. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.